Ja, det här blir ju svårt. Men kör! Ja! Tjenare du brakor! Ja men, tjenare! Är det du och jag? Är det du och jag mot världen? Är det jag och Håkan mot världen? Är det vi? Nej, det är fan bort efter. Jag tänkte berätta lite om några incidenter som har hänt med min kära mor. Vem säger ens mor nu för tiden? Man bara, mor, kan du hjälpa mig? Jag behöver hjälp. Och vad är grejen med folk som kallar sina föräldrar för namn? Man bara, Karin, kan du hjälpa mig? Alltså det är så. Jag kommer ur henne. Alltså det är liksom, man kallar inte henne för vad som helst. Det är för fan modersgestalt det, vet du. Nu håller vi käft. När det gäller min mamma och socker. Socker! Så är hon helt galen. Hon är helt jävla galen, vet du. Hon är som jävla häxa, vet du. Det var så här en gång. Jag ville köpa kvarg. Jag kände så här att jag vill vara nyttig idag. Så jag tänkte att jag köper kvarg. Och så tänkte jag att om jag köper kvarg en som har blåbärsmak. För jag får fan inte i mig den där jävla andra äckliga kvargen. För den är så jävla äcklig, vet du. Då när vi står i affären och jag ska lägga i kvargen i kundvagnen. Så säger hon. Unga dam, det är 10 sockerbitar den där. Det är 10, säger jag. Det där ska du inte äta, nej. Ta turkisk yoghurt istället, det är mycket godare. Okej, jag tycker inte riktigt om turkisk yoghurt då. Men turkisk yoghurt är jättebra, Lovisa. Det ska du veta, det är jättebra. Ja, fast jag tycker inte om turkisk yoghurt. Vad är det du inte förstår, jävla kvinna? Det är jättebra, jag säger bara det. När jag för en gång skull ska vara nyttig, då ska hon hålla på och sabba det. Då ska hon hålla på va? Det är socker i. Man bara, men jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte, förstår du det? Jag vill ha turkisk yoghurt. Nej, det vill jag inte, jag skojar. Jag vill ha kvarg. Jag vill ha kvarg. Vad är det du inte förstår? Vad är det du inte kan ta in i ditt jävla lilla huvud? Har du en ärtgärna eller? Nej men gud. Du måste respektera din mor, förstår du det? Ett till exempel skulle vara om jag sa typ att fan jag har ont i ryggen. Alltså jag vet inte vad som händer, jag har alltså sovit dåligt eller något. Alltså jag har så jävla ont i ryggen. Så jag har bara fett ont i ryggen, vet du. Ja okej, Lovisa, men du förstår, då har jag bara endast en fråga till dig. Och det är, vad har du ätit idag? Vad åt du igår? Vad ska du äta imorgon? Ja men fan vet väl jag? Ja men vadå, jag har ätit helt normalt. Vad spelar det för roll vad jag ska eller vad jag har gjort imorgon? Jag fattar inte vad du säger. Allt du gör, allt beror på vad du äter. Förstår du det? Förstår du det? Alltså man bara, det är inte riktigt att jag bara, jag åt en chokladkaka igår och idag har jag ont i ryggen. Ja, det måste vara sanning alltså, det måste vara det. Okej, jag kan säga, om jag åt en chokladkaka igår, kanske möjligtvis att jag har lite ont i magen idag. Men ryggen, foten, axeln, nageln, alltså allting bara, vad har du ätit? Va? Det är sockret, vet du, det är sockret, ja det måste vara sockret. Man bara, ett till exempel är en dag när jag skulle göra en smoothie. Jag hade sett på Antonias video, ni vet, smoothie-videon, och jag typ bara, för fan fränt, jag måste göra det, vet du. Så jag tänkte att, ja men jag ska göra en jävla smoothie, för det såg så jävla gott ut. Hon säger att jag ska ha frysta jordgubbar i. Så jag tänkte att, ja, jag köper frysta jordgubbar. Så jag, mamma var på väg till affären, då tänkte jag att, mamma, kan inte du köpa frysta jordgubbar till mig när du ändå ska dit, liksom? Lovisa, visste du inte om att när man fryser jordgubbarna så går alla vitaminer bort? Alla vitaminer från jordgubbarna går bort. Okej, jag bryr mig inte ett jävla skit ifall vitaminerna går bort. Jag vill bara ha mina jävla frysta jordgubbar för fan. Alla vitaminer går bort, alla. Snälla köp frysta jordgubbar till mig. Jag köper färska. Frysta. Färska. Frysta. Färska. Men frysta! Jag köper färska. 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 Är du dum i huvudet? Snälla kvinna, ge mig vad jag vill ha! Nej men gud, okej, man får inte säga så över sin mamma, det är inte okej. You should respect your mother, but sometimes I want to kill her. Dessutom så lägger hon upp alla jävla länkar på Facebook om så här studier som är varför socker inte är bra. Man bara, alltså, Det är såhär, jag kan ligga inne på mitt rum och bara äta lite choklad. Så kommer hon in där. Nej men fan, Lovisa, vad du ska äta hela tiden. Och så ligger jag där och bara, ja, det här känns ju bra. Det här känns ju jävligt bra. Om ni också
känner jag såhär att, ja men fan, jag håller med. Mina föräldrar är så jävla jobbiga, de håller alltid på med det jävla sockret hela tiden. Jag får inte äta vad fan jag vill. Och man känner bara att, jag ska spy socker på dig, din jävel. Tryck på tummen upp så vet jag att jag inte är den enda som har jävla psykopatförälder. Nej okej, hon är inte psykopat för att hon är orolig över min hälsa. Men jag mår ju för fan med bra. Så att, glöm inte att trycka på tummen upp om ni känner att, fan, jag diggar det. Jag diggar det du säger. Jag håller med. Ja men by the way, jag vet att jag ser ut som tjejen är modig, ni kan sluta kommentera det nu liksom, jag förstår. Liksom. Nej men glöm inte att prenumerera om ni vill se this beautiful face again. Så ska jag rida iväg på min lilla häst. Jag tror jag spyr på mig själv. Hej då. Men det är ju med det. Vår debat är. Någon kan vara på här. Och det där, mina vänner, det där var mitt egna jordaspråk, vet du.